Idag har vi varit och gjort något väldigt japanskt. Vi har varit i Yokohama, där de tydligen har någon Pikachu-festival. Jag vet inte riktigt hur många år de har kört, men de körde förra året i alla fall och de körde i år. Det var sjukt mycket folk. Jävlar alltså. Sjukt mycket Pikachu-mässor. Och Pikachu-planscher och Pikachu-staff och Pikachus. Jättes. Till och med Pikachu-svansar. Ja, Pikachu-svansar också. På personalen som jobbar där. Gick även att köpa. Ja. Och det fanns alla möjliga Pikachus. Alltså, som man kunde köpa då, olika storlekar. Så det är vad vi har gjort idag. Och sen har vi åkt en hiss som gick för bövelen snabbt. Den gick så pass snabbt att man fick lock för öronen. Ja, 750 meter i minuten va? Mm, precis. Och det var det här skulle räkna ut innan vi började avsnittet, sa vi. Nej, vad sa vi? 750... 12,5 meter per sekund alltså. Vi var uppe det på... Det gick bra i alla fall. Det var... Ja, det tog 40 sekunder att åka från våning 5 till våning 69. Så vi var högst upp i... Yokohama Sky Garden. Mm. Yokohama Tower. Så har de en Sky Garden högst upp där man kunde sitta och fika lite och... Ja, se allting runt omkring Tokyo. Eller ja, Yokohama då. Vi har försökt ta en hel del bilder. Men som de andra bilderna, det... De ligger på ett minneskort, vi har ingen dator. Go figure. Jag har några stycken med mobilen, men det är inte så här jättebra bilder, utan det är typ bara så här helt okej. Okay. Mm. Så att de andra, de kommer komma upp när vi kommer hem. Men man såg långt, som fan. Ja. Tyvärr så var det lite molnigt längst bort, så vi fick inte en riktigt klar bild av Mount Fuji som man annars skulle kunna se där uppifrån. Tokyo Skytree också. Mm. Skulle man kunna se. Mm. Jag tror vi såg outlinen på både Skytree och Fiji. Så det var nice. Det var nice. Det var 273 meter upp va? Tyckte det stod. Något sånt. Något sånt. Går att googla. Sjukt sevärt i alla fall. Sjukt. Det var jävligt kul alltså. Fast som sagt jag fick typ 4 nya blåser på fötterna. Så det var väldigt kul, väldigt annorlunda. Och som sagt, det här är ju en sån sak som råkade hända nu när vi är här. Och då det känns det ganska självklart att man ska gå. Så du, ja, du har fått blåsa för att det har gått ganska mycket. Ja. Ja. Och jag vet inte, skorna jag har är väl kanske inte de bästa. Men nu har jag varit och köpt tofflor. Jävligt nöjd. Sen stannade vi förbi något snabbköp. Och så var vi inne på en sportbutik där. Där jag köpte tofflorna, ett par shorts och sådär. Sen, det kommer ingen tasting video men det visar i alla fall. Jag har köpt japanskt, alltså riktigt japanskt godis. Det här är någon typ av karamell eller godisbit. Den är jävligt hård, jag har inte testat dem ännu men de ska ätas i alla fall. Och vi äter ju och dricker saker hela tiden som vi inte har testat, även om vi inte visar det. Nej. I filmer hela tiden, men alltså... Oftast så visar vi det. Det är liksom typ så här kanske någon bulle eller någonting vi går och köper, så är det inte säkert att vi alltid visar den. Alltså det känns ju lite overkill kanske att ta med exakt varenda liten bulle vi käkar. Det blir rätt mycket då. Är givetvis vill ni se mer tastings och sånt, så det kommer ju givetvis. Vi ska ju försöka hitta mer saker. Det börjar bli lite svårt just nu. Vi har fortfarande inte lyckats hitta wasabi-ölen. I live again! Så att jag vet inte. Jag menar, vi har ju bland annat här. Det här är ju inte typiskt japanskt, men jag vet i alla fall att det finns i Japan. Och då har vi pizza Pringles. Och sen fanns det någon annan som var ännu mer japanskt. Det är typ någon sån här nudelsoppa eller någon annan typ av Pringles. Så de här kommer vi givetvis testa. De kanske kommer, om vi inte äter upp dem, så lär de vara med i nästa tasting video.
Det är ju det här med att hitta nya drycker överallt. Och jag menar, vi går överallt. Och det känns ju så jävla jobbigt att gå och konka på drickor från jättelånga avstånd. Till exempel när vi var i Yokohama. Där man såg några som man inte druckit. Vi var inne i en sån här första gången vi hittade en supermarket faktiskt. Där vi var inne och tittade. Och det var väldigt intressant att se liksom hur de har uppfördelat allting i matbutikerna och så. Tyckte jag i alla fall. Mm. Passade på att köpa lite godsaker där. Mm. Och så har vi hittat godiset och Pringlesarna. Ja. Så köpte vi lite typ kanelbullar och såna andra grejer. Alltså bara någonting som vi redan ätit typ. Ja. Sen köpte vi första gången idag såna här. De har ju såna här maskiner överallt där man kan köpa bollar. Precis. Som innehåller vissa saker. Och då köpte vi några sådana också. Ja, inte riktigt vändingmaskin, men jag tror ni vet vad jag menar. Jag kan visa upp en. Ja, typ såhär barnleksgrejer typ. Vad man ska säga, barnleksaker. Nej, som bollar. Ni aldrig har sett förut, eller hur? Det är tydligen värsta grejen här borta fortfarande. Det finns hur många som helst. Ja, vissa är ju liksom till spel. Alltså Nintendo DS-saker och sånt som man kan scanna av för typ spel och sånt. Så det finns ju jävligt mycket sånt. Mm. Det här har med Pikachu grejer nu alltså. Jag får ju en svettrand alltså. Ja. Idag var det dessutom typ 35 grader varmt ute. Mm, idag var det varmt. Så att, men det var skönt. Ni kommer ju se att vi kommer börja få färg, även fast vi ser lite bleka ut just nu. Lite röda kanske. Vi var ute riktigt mycket i solen idag. Så att förhoppningsvis så börjar färgen synas. Sen syns ju redan på armarna så att säga. Jag vet inte, man kan väl inte säga så mycket om ansiktet kanske eftersom vi är svettigt glansiga. Vi har inte duschat än. Jag går ju rätt mest runt med keps också så att jag håller ju borta en del sol på så sätt. Jag körde utan keps idag och jag menar, ni kanske inte ser så jättemycket men alltså vad jag ser så ser jag att jag är lite röd här och sådär. Men det kommer ju mer färg. Givetvis, det är sjukt varmt, solen ligger på 35 grader liksom. När man går ut utanför hotellet, där asen säger stopp. Det är som att gå in i en bastu alltså. Skönt. Första gången det var det typ så här när vi var i Doha. Fast det var det värsta jag varit med om. Det var ju typ så här, vad fan var det när vi kom? Ja, typ 38. Ja, men något sånt, 38. Ja. Och så luftfuktigheten ligger på 10% eller någonting, så man bara... när man kommer ut där, men det är inte samma sak här utan det är typ 80% luftfuktighet här. Så det är väldigt varmt och sådär. Men man svettas liksom, man blir dyngsur när man är ute. Minst sagt, i alla fall. Nu är det inte så att det bara börjar droppa om en när man är ute och knallar, men... Men annars så tänkte jag, alltså det var mycket lugnare i Yokohama än vad det är i Tokyo. Absolut. Där vi har varit i alla fall. Ja, i och för sig, nu är det ju den här paraden och då var det givetvis väldigt mycket mer folk. Jo, men jag tänker alltså... Även fast paraden var så var det ju lugnare. Ja. Det var ju typ i köpcentren där Pikachu och sånt knattade runt. Och... Men jag tänker alltså, vi gick ju från tågstationen i Yokohama till där det var. Så vi gick ju förbi massa företag och antagligen bostadshus. Alltså det var ju mycket höghus. Bostadshus... Någon parker och sådär. Det var ju mycket lugnare där. Generellt var det mycket lugnare och det var mycket tystare framförallt. Ja, inga jävla... Nej, jag gillar ju dem på det. Jag vet inte, det är typ lugnare på något sätt. Men absolut, det var de här skalbaggarna som gör något jättemycket ljud ifrån sig. Men vi satt i en park typ första dagen vi var ute där. Ja, det var ju dag två för oss då. Men, då lät det ju väldigt mycket och det var typ avslappnande. Men i Yokohama var inget sånt alls. Inte där vi var. Det finns säkert ställen där. Det fanns ju till och med ute på Daiba. Där fanns det ju till och med sånt. Och vi ska ju givetvis ut dit igen. Hade vi tänkt. Förhoppningsvis är det inget idol-event. När de står och dansar och sjunger på framför byggnaden den här gången. Men jag fick höra att den står på ett lite annorlunda ställe än vad jag hade fått för mig att den stod. Sen ska vi givetvis ta Subwayen ut den här gången. Vi knatar inte. Jag är inte sugen på mer blåser på fötterna i alla fall. Så det är det stora hindret just nu liksom. Imorgon blir det troligtvis en lugn dag för oss. Vi får se lite vad som händer. Fyra ner och blåser på fötterna liksom. Känns inte så jävla skönt. Men nu har jag tofflor.
Vi har varit och köpt plåster och skit, så att förhoppningsvis går det bra. Mm. Men som sagt, saken ni vill se, saken ni kan rekommendera oss att göra när vi är här. Som sagt, vi har fått en liten schysst karta här nu. Ser, det är en miljard röda pluppar på den som vi ska försöka pricka av ganska många av. Tack, Rikke. Men alltså, har ni förslag, skicka över dem med vart det finns, hur man tar sig dit och så vidare. Så finns det en chans att vi undersöker saken lite närmare. Ja. Som sagt, det kommer upp lite små videoklipp från våra telefoner också på Pikachu Parad, liksom Pikachu-eventet eller vad man ska säga, när de så dansar lite grann och sådär. Det var ju givetvis smäll mycket folk, så bland annat, jag vet, i min video så kommer man se typ någons Pikachu-hatt och någons huvud, men vi såg typ tre rader bak i människor liksom. Vi fick ju stå med armarna så här för att filma. Så att det var ju jävligt mycket folk, alltså just bara för det här eventet, så det var ju väldigt häftigt. Och det har då pågått, ja, sen förra söndagen, och pågår till och med imorgon. Så att, ja, det har nog varit ganska mycket Pikachu-grejer i den delen. Ja. Och det kommer även se en hel del Pikachu-grejer på bilderna som vi tog upp ifrån Skygarden sen. Så sitter det stora Pikachus runt om i staden. Vi borde ju, kanske inte liksom nu direkt på, men alltså amusement parken som fanns där. Mm. Den verkar ju väldigt trevlig, den var ju inte så långt därifrån där vi var heller. Nej. Amusement parks. Så det är ju någonting vi ska titta upp på också, att vi ska dra till någon amusement park, och då kommer vi spela in med mobilerna. Jag vet inte om man får spela in mobilen när man sitter på. Det kan nog bli lite värre med. Ja, men vi lär ju liksom filma lite där och sånt också. Men det är någonting som vi kommer göra, bland annat. Mm. Men ändå, förslag. Är det så att ni vet att det ligger liksom någon super amusement park? Och vet ni vart man får tag på den här wasabi-ölen, så får ni jättegärna ge ett tips på det. Vi har letat ganska mycket. Vi har tjej bara varit inne på en riktig supermarket, så jag kan inte riktigt säga att vi har varit inne på alla dem. Men alla de här små köpen och sånt, de har inget sånt. De har ju öl, de heter wasabi-öl. Nej. Och varje dag jag inte hittar den, så är en dag som jag lever lite längre. Precis. Ja. Nej, men vi hade väl inte så mycket mer uppdaterat än så, liksom. Nej. Så det tror jag idag. Alltså, det var ju det vi gjorde idag. Det var nice i alla fall, det var nice. Ja, det var nice, det var trevligt och kul. Mm. Annorlunda, väldigt annorlunda. Det är som sagt någonting med kulturen och ursprunget från det här med Pokémon och sånt. Så att man väljer att fira det på någon typ av nivå för att det blivit så pass stort, kanske. Eller så. Mm. Eventuellt ska vi försöka dra till en baseballmatch också om det går. Det är inte helt hundra, men det är jättestort här i Japan. Det går på tv hela tiden. Det är typ det enda som vi fattar någonting av att titta på. Nästan. Ja, vi förstår ju liksom lite mer av serien och sånt också. Jo, men där har du full förståelse. Ja, liksom vad som händer och sådär. Ja, precis. Absolut. Men det är sånt som händer i framtiden, vi får se. Mm. Nu vill jag gå och duscha. Tack för dagboken. Bye bye bloggen.